Imorgon ska vi förskåda om vi råkar till sina orrspel. Jag är på vägen Mauri. Söndag morgon, klockan är 6.00. Vi får till Lappfors. Till Steinvatni. En lilla köpott. Som har en mosa, en myrunse. Vi ska förskåda om vi råkar till sina orra. Det finns ganska bra med orra där runt så. Förhoppningsvis kommer det ner. Vi ska lägga upp fotogömsle och skåda om vi ser. Jag är på väg efter Maurin och så får jag plocka upp här. Se vad det här var. Sitten nu om det kommer ut med, så kommer det säkert på annan dammosa. Så sitter vi i för oss själv. Det är så stora mosa. Det är ju en bisak här. Jag får ju vara ute ändå. Det är fast jag är upp på morgonen för att det är grant. Ses ner. Ja. Länka hit åt sidan. Nu är det trite. Ja, det kommer in. Hals i det öppna läs. Tänk så mycket bra allt i. Ja, men det är karen då. Karen. Det är lite stäm. Thank you.
ja sitt jag. Ja, nu kommer det rätt hitåt. Kommer rätt i motos. Ja, nu var det lite spännande. Vi orkar vänta ut dem. Det är positivt. Så. Ja. Men nu ska vi grilla nu. Hej, nu sönti han jäänkoppen. Plasto på den. Kias plasto. Ja. Vad vi på nästa gång? Tifal. Cederspel. Cederspel. Jag var nog nästa. Jag ska börja ta vann spela då. Nej. Jag måste öva stan. Så är det runt. Vi tar upp korvet så får vi hem. Tack för idag.